السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. من الدين بواسيسكم. الله سبحانه وتعالى kallar på oss vid flera olika tillfällen i Koranen. Subhanallah. Om det är någon som kallar på dig i det här livet, du öppnar dina öron, du lyssnar upp, du ser vad är det de vill, subhanallah. Men Allah subhanahu wa ta'ala har skickat en bok till oss. Boken som kommer vara vägledningen för oss. Boken som kommer att leda oss till paradiset. Allah subhanahu wa ta'ala vid många olika koranverser säger Ya ayyuhal ladhina amanu. Varför besvarar vi inte Allah subhanahu wa ta'ala? Är vi inte troende? Tror vi inte på Allah subhanahu wa ta'ala? Om svaret är ja, då måste vi besvara Allah subhanahu wa ta'ala, för att när Allah subhanahu wa ta'ala säger till dig Ya ayyuhal ladhina amanu, och ni som tror, och ni som är troende, och ni troende, det betyder att Allah subhanahu wa ta'ala vill beordra dig till någonting. Gör följande, eller låt bli följande. Antingen något du ska göra, eller något du ska låta bli. Annars hade Allah subhanahu wa ta'ala inte kallat på dig i Koranen. Så det här är väldigt viktigt, mina syskon. Vi säger att vi är muslimer, men vi bevisar inte detta, att vi är muslimer. Så det är dags. Det är dags. Det är dags att gå tillbaka till vad Allah subhanahu wa ta'ala vill. Koranen påverkade sahaba, följeslagarna, men inte oss. Är det en annan kopia av Koranen vi har? Nej, wallahi, det är samma. Exakt likadant. De följer profeten, vi följer profeten. De lyder Allah, vi ska lyda Allah. Det är exakt samma sak. Men det som ändrades, det är det som finns i våra hjärtan. Vi tänker på något annat. Vi går till moskén och tänker på vad frun har lagat för mat hemma. Wallahi, det är så. Mina dyrbara syskon, det är dags att gå tillbaka. När Allah subhanahu wa ta'ala kallar på dig i Koranen och säger Ya ayyuhal ladhina amanu. Och ni som är troende, lyd Allah. Öppna upp dina ögon och kolla vad Allah subhanahu wa ta'ala vill. Jazakallahu khair. Assalamu alaikum.